Ja, 14.00. 30 sekunder. Tjugo. 15. Ja. 10. 5, 4, 3, 2, 1. Start! 250 vänster, 340. Vänster 340, pass på vänster 4 över krön i höger 2 minus. Vänster 4 över krön i höger 2 minus över krön. 40. Vänster 3, nu minus halvlång 250. Höger 6 över 2 krön, 80. Krön i höger 3. Krön i höger 3, 80. Vänster 5 plus över krön i höger 3 minus. I höger 3 minus. 40, vänster 2 plus. 100. Höger 4 minus över lyft 50. Höger 5 minus till vänster 2 plus. Till vänster 2 plus 120. Vänster 3 50. Pass på krön i höger 2 minus. Krön i höger 2 minus 60. Varning vänster 2. Varning vänster 2 över halvlång över bro. Vänster 2 halvlång över bro. 40. Krön i höger 5 minus 50. Vänster 5 plus över litet krön 100. Öppen höger etta. 120. 120 vänster 3 minus 50. Höger 6 60. Höger 4 50. Vänster 3 över litet krön sten inner. Vänster 3 över litet krön sten inner 50. Krön 40. Vänster 4 minus över lyft. Vänster 4 minus över lyft 80. Krön 9. Höger 4 plus 60. Höger 3 plus 50. Krön 9. Vänster 5 minus nype 2. Vänster 5 minus nype 2 till krön 40. Till krön 40. Höper, höger 4 halvlång nype 3 trångt. Till vänster 2. 50. Vänster 5 över litet krön 60. Krön 40. Vänster 4 plus halvlång över litet krön 50. Vänster 4 med vänster 4 halvlång över litet krön 40. Höger 3 plus till vänster 4 80. Höger 5 plus över krön. Höger 5 plus över krön 50. Höger 4 minus nype 3 över krön ner. Pass på. Höger 4 över krön 40, öppen höger etta i vägskäl. Öppen höger etta i vägskäl 50. Höger 3 plus över krön 40. Krön, pass på lyft 60, höger 5 plus över lyft. Lyft 60, höger 5 över lyft. Ner 50, vänster 3 minus. Vänster 3 minus. Till höger 4 minus halvlång. 50, vänster 3 ny på 2. Halvlång. 40. Höger 3 minus, halvlång över krön. Vänster 5 minus över krön 50. Vänster 3 minus. Vänster 3 minus 40, höger 4 minus 50. Vänster 3 minus över krön till höger 2 minus. Vänster 3 minus höger 2 minus 60. Vänster 3 över krön halvlång till höger 5 minus. Till höger 5 minus 40, vänster 5 minus 40, höger 5 minus 50, vänster 4 minus 60, höger 6 över litet krön 40, höger 4 minus 60, lyft 60, krön 80, krön 50, krön 40, mål i vänster 3 plus, mål i vänster 3 plus 50, mål i vänster 3 plus, mål i vänster 3 plus 50, vänster 5 plus krön. Stopp! Fan, det gick bra! Fan vad gött! Det var schysst var det! Det var jävla gött var det! Fick en sträcka, det var en rolig skit! Det ena lyftet när det gick lite. Ja, fy fan! Jag har skrivit tidkortet än senare. Hej! Ja. Det är 700 meter nästa. Ja.
Tackar. Fan vilken sträcka. 15 minuter. Rakt fram här. Sen så... Ja, nu ska vi se. 3.55.9 har vi. Fyra. 3.50... Någon har 3.57, men det är vi före. Vad har 114? Kan du flytta huvudet lite, så är snäll? Kan du... 3.59, ja men vi är snabbast för fan. Skitgött. Bra kört! Hur lång tid var det till nästa? 15 minuter. Sen här så ska du ta till höger. Det står en pil.